Vi i TCO har alltid varit aktiva i skattepolitiska frågor, särskilt när det gäller inkomstskatter för tjänstemän. Bland annat var TCO starkt pådrivande för införandet av individuell beskattning som kom 1971. Det betyder att det lönar sig att arbeta både för kvinnor och för män och är därför en av de viktigaste jämställdhetsreformerna. För 30 år sedan bidrog TCO starkt det som kom att kallas för århundradets skattereform. Både till sitt innehåll men också som brobyggare så att det faktiskt kunde bli av. Och nu blickar vi framåt. Sverige behöver en ny skattereform som gör det mer lönsamt att arbeta, att utbilda sig, anstränga sig och ta ansvar. Vi vill se villkor som gynnar växande företag och säkrar välfärdens långsiktiga finansiering. Därför behövs det en bred skattereform. Läs mer om vad vi tycker på tco.se.